Anna-Karin Eskilsson var namnet på många släppar 2008. För då hade hon precis fått huvudrollen i en stor Hollywoodfilm om Greta Garbo. Framtiden såg onekligen ljus ut tills finanskrisen slog till. Filmen lades på is. Men då träffade hon Lars, som han kallade sig, som skulle finansiera Garbo och stötta Anna-Karins skådiskarriär. Men Lars visade sig vara någon helt annan än den han utgav sig för att vara. Och nu har den här otroliga historien blivit en SVT-dokumentär. Och vi välkomnar Anna-Karin Eskilsson och Angelica Rudberg som står bakom filmen och som sedan många år tillbaka är vän med Anna-Karin. Och då ska vi egentligen säga välkommen tillbaka till Nyhetsmorgon, Anna-Karin. För det här är faktiskt inte första gången du gästar oss, utan vi ska ta och titta tillbaka till 2008. Alltså jag flyttade ju till New York ganska ung och har ju hållit på med film och teater. Och jag har gått på teaterskola och sådär och fått ganska mycket roller. Små roller då, som ingen vet om hemma i Sverige förstås. Men ingenting som det här då, såklart. Nej. Och nu ska du spela Greta Garbo. Ja, nu ska jag spela Greta Garbo. Nationalikon. Mm. Jag hörde att du breddade Uma Thurman i castingen, stämmer det? Hon var påtänkt och provspelade, men... Hon dög inte. Nej. Nej, det var du som skulle göra den här stora filmen. Och det efter att du hade försökt få det stora genombrottet i 16 år. Mm. Hur stort var det här för dig? Ja, men otroligt stort. Det här var det största som hade hänt i min karriär. Så att, ja, obegripligt. Mm. Och det var ganska långt kommet planer på detta. Allting såg ut som det skulle. Sen så slog den här finanskrisen till. Finansiärerna drog sig ur. Vad kände du då när du fick beskedet att filmen, den kommer inte göras? Väldigt besviken. Och så var jag ju, kände jag ut... Jag visste ju inte att det kunde gå till så i filmbranschen. Jag var ju väldigt naiv. Jag trodde ju att när man väl hade fått rollen att då var det klart. Mm. Men i och med att det här då hände så kände jag ju mig väldigt... ja, men jag kände ett ansvar att jag ville på något vis att filmen skulle fortsätta. Och ja, det kändes konstigt, tråkigt. Mm. Och Angelica, du tänkte att det här måste dokumenteras innan ni visste att det skulle läggas på is. Du drog till Hollywood. Det gjorde jag. Det var ju först Garbo-filmen som var aktuell, men sen så pratade jag ju med Anna-Karin på plats i Los Angeles och hon berättade ju då att hon hade fått fler filmroller. Hon skulle spela en film som heter Kung Fu. Du hade fått erbjudande om en Batman-film eventuellt. Hon skulle fotograferas för Vogue, tidningen Vogue, och Victoria's Secret. Och när allt det här liksom lades till, den här Garbo-rollen, så kände jag ju att nej, men jag åker dit. För att här kan jag ju göra ett... jag kan vara först på bollen, så att säga. Mm. För vi är vänner och jag kan göra ett nära porträtt på dig och det som händer dig och ditt genombrott nu i Hollywood. Mm. Så att det gjorde jag. Och Lars fixade ju den här plåtningen med en superkänd fotograf för att det då skulle bli ett Vogue... omslag bland annat. Han menar också, eller du fick ju kontakt med Angelina Jolie som kände sig ensam i Hollywood. Ni pratade mycket på telefon och mejlade och sådär. Vi kan titta på ett klipp från dokumentären när du pratar med Lars i telefon. Mm. Jag är ganska söt. Jag vet inte, men sådär. Halvsöt. Lina ville komma och hälsa på sen ikväll kanske. Jag fick ett e-mail från henne. Ja. Men det tar vi sen. Det fanns någon som hette Lina som Anna-Karin mejlade mycket med. Jag förstod snart att det rörde sig om den världsberömda skådespelerskan Angelina Jolie. Lars hade bott granne med henne i London. Och han förklarar för mig att det här är då en tjej som känner sig ganska ensam i Hollywood för att hon har ganska få nära vänner. Och han frågar mig om jag skulle vara intresserad att bli introducerad till henne. Ja, du trodde att du mejlade med Angelina Jolie. Men i själva verket var det inte så. Nej. Vem var det som skrev hennes mejl? Lars. Hur kom Lars förresten in i ditt liv? Hur träffades ni? Han kom in genom en reporter som hade gjort ett reportage om mig i samband med Garbo-filmen. Och de var vänner, så att det var genom honom som jag lärde känna Lars. Och nu i efterhand så inser jag att det var ju också det som gav en viss... jag trodde ju att han var på riktigt också då, såklart. Mm.
Och han blev inte bara din manager utan också pojkvän, men som lurade dig på flera sätt. Kan du nämna några andra förutom det här med Angelina Jolie? Nej, men det var ju lögner. Allting var ju bara lögner. Det var väldigt manipulativt. Alla e-mail som jag skickade, som jag trodde jag kommunicerade med andra människor, gick ju direkt till hans e-mail. Så han svarade ju på mail från mina nära och kära, min omgivning. Och det här var ju också 2009, så det här var ju på den tiden. Man hade ju inte förstått att man kunde bara rigga adresser. Och det var ju en helt annan... Man kunde inte googla på samma sätt. Det fanns inte lika mycket information om människor. Angelica, när började du känna att det är något som inte stämmer här? Ja, men ganska snabbt efter att jag kom till LA. Första gången vi träffades på det här hotellrummet så var Anna-Karin väldigt glad, uppspelt och pratade om inspelningsdatum och att allt det här var på gång. Mm. Sen gick det inte så länge tills vi träffades nästa gång, och då var det liksom en markant skillnad i din energi, ditt ansiktsuttryck, hur du pratade. Men du ville inte riktigt berätta exakt vad det var som pågick, utan du höll upp en sorts fasad. Men det var väldigt tydligt att det var någonting som inte stämde. Mm. Och det var ju också det att det hände ju ingenting egentligen. Mm. Det var väldigt mycket prat om alla de här rollerna och fotograferingarna. Samtidigt så du fick inga kontrakt, du fick inga datum, du åkte liksom ingenstans. Så du pratade ju väldigt mycket om det då, just att vänta. Mm. Och du såg ju det också lite som att det är så här det går till i Los Angeles. Mm. Nu har du bott i New York i alla år, men här i Los Angeles så är det, du säger i filmen, it's a different kind of beast. Mm. Och att det kanske är så det går till här, att här får man vänta. Mm. Så att på något sätt så kändes det som att Anna-Karin inför sig själv också rättfärdigade, eller ville liksom att det som hände var som det skulle. För det var ju inte bara Angelica som började fundera. Du fick många vänner i LA sa ju också så här, men är det här verkligen sant? Mm. Förstod du att hur Lars lurade dig, men ändå ville inte ta in det? Jag valde ju att vilja tro på det han sa. Därför att jag var ju så, det var ju i samband med att mina föräldrar hade förlorat pengar. Och det var ju, jag kände en... Orsakat av Lars, ja. Ja, orsakat av Lars. De här lögnerna, han hade ju flygit om till Los Angeles. Och det fattades, pengar till resan var ju inte betald. Men det var ju saker som fick mig att känna att jag ville lösa det. Mm. Och den enda som kunde lösa det var ju Lars, tänkte jag. Det var så pass mycket investerat i det att det var, du behövde streta på då. För alltså, utöver den här resan då, och då pratar vi över 100 000 kronor bara där, så var det ju nära att bli av med lägenheten i New York också. Mm, precis. Hur gick det? Och det var ju min enda fasta punkt, det var ju min trygghet. Och det var ju förutsättningen att jag skulle åka till Los Angeles, att jag skulle få behålla den om någonting skulle gå fel. För jag hade ju redan där en indikation på att jag vill ha en väg ut. Då visade det sig att lägenheten inte var betald. Det skulle skötas av hans företag. Och då åkte jag tillbaka till New York. Och sa att det var ju då allting raserades. Och sa att jag tror inte på det här. Utan jag åker tillbaka till New York. Och då kom ju pengarna in. Då kom ju de tillbaka till min hyresvärdinna. Så att det löste sig ju. Det var alltid det här lite för sent. Men sen så löste det sig. Och sen så lite till. Och sen... För du lämnar ju den mannen som ni i dokumentären kallar Lars. Mm. Men sen går du tillbaka till honom. Och vilka frågor är det som du har velat få svar på i den här historien som du ändå har känt till? Det var ju så att jag inte kände till allt det som utspelade sig i sista episoden. Där ju saker och ting tar en ny vändning igen. Då hade jag lämnat Los Angeles. Och visste inte att det hade utspelat sig så förrän du berättade det för... Alltså inte så många år sedan ändå. Så att jag ville ju ställa de här frågorna kring varför Anna-Karin agerade som hon gjorde vid den här polisrazzian till exempel. Och bilfärden ut i öknen. Och där ville jag ju att du skulle få berätta, och jag ville förstå att hur kunde det bli så fel och så knäppt? Om vi ställer de frågorna nu, hur kunde det bli så fel och knäppt? Det är många faktorer och det är svårt att svara på. Det här är också någonting som hände för 15 år sedan. Så att det är ju väldigt, det här var ju någonting som jag aldrig ville prata om.
Och jag känner att anledningen till att jag vill göra den här dokumentären, det är ju precis just det. Att jag tycker att det är väldigt viktigt att prata om det som är så obekvämt och det som är svårt att prata om. Det är den delen som jag vill ta fram. Varför jag gjorde det hade väl mycket att göra med att jag var väldigt isolerad och jag var också väldigt rädd. Jag var inte riktigt säker på vad han var kapabel till att göra. Jag hade ju kommit fram till att han var ju inte riktigt frisk. Mm. Det kändes ju inte sunt. För du räddade honom från när polisen skulle gripa honom? Polisen kom till min lägenhet och de hade då inte en sån här search warrant. Så de fick ju egentligen inte komma in och ställa de frågorna. Så de frågade ju aldrig efter honom med namn eller med bild. Utan de frågade, de letade, men inte efter en specifik person. Vilket jag önskar att de hade sagt. För då hade jag ju såklart tagit dem till honom direkt. Men i och med att de inte sa det så var det en del av mig som tänkte att men det kanske är någon annan. För det var ju väldigt många polisrazzior i det här huset. Det är ju väldigt vanligt just i Hollywood där att det händer i, ja, på Sunset Boulevard. Det är mycket som händer i det här ja, med saker som ja, polisen är där nästan hela tiden i de här husen, hyreshusen. Men ja, jag kände bara att ja, de har inte frågat. Jag ville fråga honom, vad är det som har hänt? Vad har du gjort? Varför har du gjort det här? Mm. Vi ska inte avsluta eller avslöja exakt vad det är som händer där, eftersom det är fjärde och sista avsnittet. Mm. Men alltså, vilken historia du sitter på. Mm. Det är visserligen många år som har gått, men hur mår du idag? Idag mår jag bra, jättebra. Jag känner liksom att det som är mig idag, mycket av det som jag är idag, är också tack vare det jag varit med om. Jag fick ju bygga upp hela mitt liv från början. Jag hade ju ingenting kvar. Mm. Och jag känner en sån himla tacksamhet också för de människorna som har varit med mig och som är med mig idag. Mina relationer, mina vänner, min familj och mitt liv. Det är en väldigt fin dokumentär du har gjort och väldigt öppenhjärtigt av dig att berätta, Anna-Karin. Det i sig skulle kunna bli en Hollywoodfilm. Ja. Nu är det en dokumentär, men det skulle faktiskt kunna vara en Hollywoodfilm. Verkligen. Också. Kanske blir det också, vem vet. Det är en sällsam historia. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack så mycket. Tack. Drömmen om Hollywood finns alltså på SVT Play i detta nu.